Josefsson. Larsson finns med i straffområdet. Ja, vilken passning av Josefsson fram till Larsson som är offside. Offside där, men det är ju jättefin prestation av Josefsson där, hamnar till slut. Nu kom det nog lite långt in förra hörnan som man gjorde variant, men nu får vi se här. Ström är sugen att dra till och gör det på ett så bra sätt. Det är 2-0 Sverige. Ja, återigen hamnar till slut. Nu kom det nog lite långt in förra hörnan som man gjorde variant, men nu får vi se här. Ström är sugen att dra till och gör det på ett så bra sätt. Det är 2-0 Sverige. Ja, återigen. Kontringen, det är bra spelat ifrån Finland. Det är bra läge för Klemola. Klemola är fri. Och Larsson med en strålande räddning. Det är bra spelat ifrån Finland. Det är bra läge för Klemola. Klemola är fri. Och Larsson med en strålande räddning. Ja, man pulveriserar ju Finland tycker jag ändå i deras uppbyggnadsspel. Det kommer Friman. Och då är det 3-0. Ja, nu äntligen tredje gången gilt får man väl säga. Ja, man pulveriserar ju Finland tycker jag ändå i deras uppbyggnadsspel. Det kommer Friman. Och då är det 3-0. Ja, nu äntligen tredje gången gilt får man väl säga. Ja, det är Ström. Turesson finns med i mitten. Ström hittar in till Turesson som får en lite bakom efter Pernilla. Öst, där, så liksom det här är kommer ju, Ström i bra läge. Ström har upp ett mål och gör 4-0 på ett elegant sätt. Ja, det är ju så efter Pernilla Öst, där, så liksom det här är kommer ju, Ström i bra läge. Ström har upp ett mål och gör 4-0 på ett elegant sätt. Ja, det är ju stor. Kommer variant. Ja, Friman som spelar fint till Larsson. Ja, det är ju snarare hur den inte kunde.